Från Kista till Gyllene Triangeln. Idag ska vi på nytt ställa oss frågan, är det nu det vänder för fastighetssektorn? Välkomna till dagens börslunch. Det är torsdagen 19 februari. Stockholmsbörsen handlas runt nollan. Fastighetsbolagen, de tappar lite grann. Det har de gjort ett tag. Pria Nilssons förvaltare Gustav Sellberg och EFNs analytiker Elinor Bäcket, varmt välkomna. Tack. Det händer ju saker på börsen och i fastighetssektorn. Stenhus lyfter på sin rapport. Eastnine backar. Där har ju Bonnier sålt ganska stor del av innehavet. Hur mår fastighetsbolagen, Gustav? Alltså jag tycker att fastighetsbolagen mår egentligen ganska bra. Många bolag växer sina vinster 10% förra året och även 10% i år. Det gäller dock inte hela sektorn. Så tittar man på kontor som har varit negativ väldigt länge, de har det väldigt tufft. Där ser vi ingen vidare tillväxt, kanske till och med värdenedskrivningar på fastigheter. Medan i andra segment går det superstarkt. Så det gäller att välja och vraka. Allting är inte bara fastigheter utan det är också en skillnad på vilket hus äger man och var ligger de. Elinor, vilka sektorer gillar du? Ja, svårt. Men jag tänker att vi kommer prata ganska mycket om det och det handlar ju lite om det här med flöden och om man då ser till, som du säger, vi har precis gått ur en rapportperiod, den är nästan klar. Jag tror att Catena kommer imorgon om jag inte minns fel till exempel. Att det är, som du säger, det är ändå ganska liksom måttliga reaktioner som vi ändå har sett och där man vill vara. Ja, som det verkar vara nu, man ska väl inte ha för hög skuld till exempel. Som sagt, fortsatt pressat för kontor. Men också någonting som jag har, det är väl lite det här att de här tillväxt, de som har mycket förhoppningar om tillväxt i sig, de aktierna, de har gått lite svagare. För på ett års sikt, då är det ju faktiskt några av de här, oavsett kontor eller inte, så är det de här riktigt bra lägena som faktiskt har gått lite bättre. Dock väldigt lägande övriga börsen. Om fastighetsbolagen mår olika bra, då, hur mår man som fastighetsförvaltare just nu? Ja, men det är väl alltid det har ju varit en väldigt tuff tid egentligen. Man har ju tänkt att räntorna var höga, då var det såklart kris för fastighetsbolagen. De svenska fastighetsbolagen var lite dåliga, man ska puffa på dem och säga att faktiskt hedga sig och låsa in sina räntor. Så det var ganska många som var rörliga. Men jag har ju tyckt i några år nu när man har kommit över den pucken, när räntan faktiskt har kommit ner, vi kanske ser en räntesänkning ytterligare framåt, börjar man ju snacka om igen. Det var ju otänkbart för en stund sedan. Ja, men då är faktiskt finansieringskostnaden ganska attraktiv. Och nu har man omvärderat, inte i alla segment och fullt ut, men i många segment så är man färdiga med den negativa värdenedskrivningen som man har. Och då kan man ju börja blicka framåt. Och då har många fastighetsbolag har en ganska fin avkastning på 6-7%. Kan man köpa nya fastigheter och det finns i beståndet. Kan man då finansiera sig en bit under 4%. Då blir det en väldigt fin avkastning på nytt sysselsatt kapital som man kommer framåt. Och det är jag lite förvånad över att börsen faktiskt inte har sett tidigare. Men nu tror jag att det är mycket ett flödesspel och jag tror vi kommer in på det lite mer senare. Ja, men det var precis det jag skulle... det här med flödena. Ja. För man ser då ganska många kvartal där, om vi tänker då, det finns ju så oerhört många av dem väldigt olika, men där de flesta siffrorna faktiskt pekar uppåt. Man har haft en nedåtgående ränta, men om man tittar på, vi har väl någon graf på hur fastighetsindex har gått. Då är man ju, liksom, vi rör oss ju mot de tidigare bottennivåerna där det liksom var totalt mayhem, om man får kalla det för det. Där liksom utländska investerare nästan var oroliga för våra storbanker för att fastighetsbranschen var så skuldsatta. Och, ja. Så att någonting måste vända och det kanske är de där stora pengaflödena från oss och den här allmänna småbolags avoggheten som är problemet. Ja, för fastigheter väger väldigt tungt i småbolagsindex så det är många småbolagsförvaltare som också vill ha en viss fastighetsexponering och vill ha någon form av balanserad indexvikt över sin portfölj. Och då är det klart, har man jättestora utflöden, man måste bara sälja, då blir det ju tryck i marknaden. Och samtidigt så har kanske marknaden haft en ganska negativ syn, vilket jag kanske tycker är lite fel då, men då finns vem ska ta emot alla de här aktierna? Och då blir det ju väldigt, väldigt starka flöden och dessutom så har ju valutan rört sig ganska mycket. Så är du en dollarinvesterare som orkar köpa nordiska fastigheter, då kan du tjäna 20% på valutan till exempel en viss period.
säljer du då ett fastighetsbolag 10% ner från vad du köpte det till, så har du fortfarande inte en vinst. Så jag tror det kan vara ganska enkelt för vissa utländska flöden också. Bara tycka att nej, men vi passar på, vi säljer det här och sen så när valutan rör sig åt andra hållet så kanske de kommer tillbaka. Spännande, för samtidigt några som inte verkar så skeptiska till svenska fastighetsbolag i norrmännen, kan man säga lite skämtsamt. Men vad är det liksom de ser i svenska fastighetsbolag som många svenska investerare inte verkar se? Och där kan vi prata kronvinst. Ja, exakt. Sen valutan mellan norska kronor och svenska kronor har inte rört sig så mycket. Sen tror jag att det är klart att geografiskt så ligger man ju nära varandra. Vi delar ju landsgränser ganska mycket. Det är många svenska bolag som har varit inne i Norge och förvärvat och försökt bygga nordiska bolag. Då är det klart att de kanske har varit i kontakt med vissa av de här miljardärerna som har kommit in i den svenska marknaden. De kanske har sålt någonting till något svenskt bolag tidigare. Jag har inte stenkoll på just exakt något exempel på att peka på. Men då är det klart att då känner de ju till bolagen på ett annat sätt. Och då blir det lite mer naturligt kanske att titta på de nordiska eller svenska noterade fastighetsbolagen. Och sen så kan man väl säga att det är lite högre belåning överlag i Norden. Och norrmän, om man brukar gilla risk, om man är lite raljant, så är det klart att ett nordiskt bolag som de känner lite närmare är kanske mer intressant ett europeiskt eller ett på de brittiska öarna. Men sen har det väl också funnits köptillfällen Absolut. för dem eftersom att det har varit stökigt och pressat under de senaste åren. Verkligen. Och vi kan väl prata lite mer om vilka köptillfällen ni ser också. Men jag funderar på om vi också ska titta lite på vad som händer på Stockholmsbörsen i stort. Ja, och i världen. Vi har oljepriset som stiger till över $70 per fat här på uppgifter om att USA planerar en attack mot Iran. Och det drar med sig försvarsaktier och även guldpriset. Sen har vi Nestlé som lyfter 3% i Schweiz efter starka försäljningssiffror och nyheten om att bolaget planerar att knoppa av sin glassdivision där man har Häagen-Dazs bland annat. Och sen har vi såklart då en hel del rapportrörelser på Stockholmsbörsen. Viaplay rasar tvåsiffrigt. Cefello som har Linas matkasse stiger 11%. Sen har vi Dagens Raket i Sint som stiger nära 40%. Någon reflektion kring framförallt av Sint, Elinor kanske? Ja, det är ett väldigt litet bolag, men den vanliga reflektionen blir ju när någonting är väldigt nedpressat och det har gått väldigt, väldigt dåligt under lång tid, då kan även de här alla tecken på att det faktiskt är på väg att botten är nådd ge väldigt stora kursrörelser. Och framförallt kanske den här rapportperioden som vi har sett. Verkligen. Fastighetsbolagen, de har ju rapporterat och vi har ju en graf också lite med substansrabatter och premier som jag tyckte var lite spännande. Det här är ju då ett urval. Men är det någonting som liksom överraskar i den här bilden? Att liksom Fastpartner har en rabatt på närmare 60%. Sagax har en premie på drygt 30%. Det är mycket, det är stora gröna siffror här får man väl säga. Och det speglar väl det som du mycket var inne på. Vilka har det tufft just nu? Fastpartner, Stockholmskontor, kanske inte de bästa lägena. Börsen, som vi pratar mycket om i det här programmet, har flyttat och de står där med en jättestor lokal, till exempel, som inte har någon hyresgäst. Jag tror relativt inom sektorn att man får lite den värderingen som man förtjänar till viss del. Är du ett bolag som kan sysselsätta kapitalet i nya fina projekt eller nya förvärvsmöjligheter där du har rena kassaflöden, där du faktiskt hela tiden kan växa och vara egentligen den här typen av compounder som faktiskt fastighet. Alla älskar compounders som det heter småbolagssektor, men heter det fastighetsbolag så säger man det är läskigt och det är bara vakanser och jobbigt. Så att, jobbar man i det spacet, då tycker jag det är rimligt att handlas på en premie. Jag tror att skulle Sagax hamna på substans till exempel, om man tycker att det är det viktigaste, då skulle multipeln på kassaflöde vara så läskigt låg så att det är också orimligt. Så att det är klart att när de handlas på en premie på 200, kanske till och med 250%, jag vet inte vad det var som galast, då tyckte inte jag det var så attraktivt. Så att även om bolaget var jätteskött så tyckte jag det var för dyrt. Man extrapolerade tillväxten på 20-25% i all evighet. Och det var kanske inte rimligt. Nu så känner marknaden att nej, men de kanske inte bara kan växa med 5-7%. Och jag tror faktiskt att de kan komma upp till tillväxt igen. Men det handlar ju om att de har disciplin.
Mm. De tackar nej till affärer för de tycker nej, vi får inte den avkastning som vi vill ha på de nya pengarna, då väntar vi hellre. Och sen helt plötsligt nästa år, kanske får en kris, who knows vad som händer i världen. Ja, men då kanske de helt plötsligt har en jättestark balansräkning, en stark plånbok och då trycker de på gasa-knappen. Men med det resonemanget då, om vi tänker, det finns ju flera fastighetsbolag som är på den här listan, men det är ändå de största. Då är det ju lite av ett dåligt betyg till nästan alla då, förutom Sagax. För nästan alla förutom typ nästan Wihlborgs har ju en rejäl rabatt just nu. Nej, men jag tror att marknaden är lite skeptisk till om värdena är helt rätt. Det är en diskussion vi har haft i väldigt många år. Sen har man justerat värdena väldigt mycket. Jag tycker att man ligger ganska rätt. Men jag tycker lite av betyget handlar om lite kapitalallokeringsfrågan igen. Ja, men om du kan sälja lite fastigheter eller strunta i utdelningen, återköpa aktier, då köper du ju alla andra fastigheter som du har kvar till rabatt av dig själv. Så att antingen så tycker du, och bolag då som fortsätter förvärva trots att de har väldigt höga rabatter, det innebär ju implicit att de inte själva tycker att de husen de äger är de rätta att äga. Så jag tror att det är det som man trycker på. Sen möjligen så skulle jag väl också kunna tillägga att jag tror att mycket av det här är flöden. Jag tror att det är väldigt många som tittar på den här listan och tycker att nej, men det är inte riktigt rimligt med vissa av de här skillnaderna mellan riktigt värde och på böckerna och hur börsen åsidosätter det. Men finns det inga köpare eller just den här pressade flödesmarknaden, då kan det bli väldigt konstigt. Men det är också en möjlighet om man då har något pengar att köpa för och är lite långsiktigt helt enkelt. Men en fundering också är ju just återköp kontra att förvärva nya fastigheter. Jag tänker också att börsen ändå gillar tillväxt och liksom Sagax som vi pratade om, att där förväntade man sig hela tiden att de skulle växa och sen så slutade de göra det och då pressades aktiekursen. Kan det inte också vara något sånt att man tänker att börsen vill se att vi fortsätter att växa som gör att man köper fastigheter snarare än att köpa den egna aktien? Snarare har ju fastighetsbranschen i stort varit verkligen en utdelningssektor. Och det är ju egentligen bara Balder egentligen som har väl haft som en uttrycklig så här, ja men vi tror att pengarna gör mest nytta i att investera istället för att dela ut dem. Men det som vi ser nu, det är ju att väldigt många bolag gör hyfsat stora återköp på ett sätt som vi, vad jag vet, aldrig har sett förut. Och det säger väl det kan man ju tolka på två sätt, eller både och. Och det är att antingen att man då verkligen tycker att nej, men det här är alldeles för billigt. Eller också att man vill också kommunicera att man tycker att det är alldeles för billigt. Ja, och jag tror helt enkelt att det blir en så bra affär. Alltså nyckeltalen per aktie förbättras så mycket. Återköper du 5 eller 10% av aktierna, då blir ju ändras ju kvoten på siffrorna. Så att jag tror att man ser helt enkelt att det här att det finns en möjlighet i det här överhänget. Liksom. Så att jag tycker det är superstarkt. Jag tycker att det är en sak som vi har pratat väldigt mycket med bolagen när vi har träffat dem. Kapitalallokering. Och vissa har tyckt att nej, vi ska bygga imperier, vi ska stora och vi ska växa. Kosta vad det kostar vill. Men jag tror att den här frågan har varit så gnagande på de här bolagen och kurserna liksom har gått åt fel håll. Och då har de väl nu till slut, så nu är det ju mode som du är inne på, nu är det ju mode helt plötsligt att nu är det återköp. Jag tror att nästan hälften av bolagen har något form av mandat aktivt eller som kanske kommer bli aktivt. Så jag tror vi kommer se ganska mycket av det och i början så syns det inte så mycket. För då finns det ju aktier och lite hänger lite överallt och rör sig. Medan sen när man har jobbat sig igenom det så försvinner överhänget och då helt plötsligt så kanske det blir brist på aktier vid något tillfälle. Hade du rent av velat se ännu mer aggressiva återköpsprogram? Ja. Nej, alltså jag tycker det finns väldigt många bolag, speciellt inom kontorssegmentet, där man kan ha en fullt uthyrd jättefin fastighet. Det kanske finns något försäkringsbolag eller någon annan stor institution. Man kanske kan tänka sig att nej, men vi är ganska klara med det här. Det kanske är en jättebra affär för den här institutionen och får förutsägbarhet allting framåt. Men kanske det här börsbolaget då kan återköpa lite aktier, jobba lite med de resterande delar av fastigheter. Var det något bolag på rak arm där du skulle tycka att ett återköpsprogram var i sin rätt nu? Ja, alltså just nu så är ju Nyfosa väldigt aktiva. Satte precis igång. De kan återköpa 10%. Jag tror marknaden är lite skeptisk till om de kommer använda hela den. Men jag tycker bolagets finanser och bolaget själva verkar vara konfidenta att de kan använda stora eller hela av den. Och det är ju till stämman nu i vår. Jag skulle inte bli förvånad om de skulle använda upp det. Kanske lite offensivt, men att de faktiskt frågar om ett mandat igen. Så att den kanske fortsätter även in under
hösten. Sen hade vi gårdagens nyhet om att Castellum väljer att återköpa aktier istället för att lämna någon utdelning. Någon tanke kring det beslutet? Paul Alsén, nya vd:n, säger att det är enkel matematik. Ja, nej men det låter väl vettigt. Som sagt, tycker man att den är kraftigt undervärderad, då ska man ju köpa. Hela tiden så gäller det att göra saker för i aktieägarnas bästa intresse. Så nej, jag tycker väl också att det låter som enkel matematik. Nej, jag är helt enig. Möjligen kan man tycka att det är lite för försiktigt. Jag tycker att de kanske skulle kunna rotera portföljen lite mer. Titta igenom, är verkligen alla de här fastigheterna de äger strategiska? Eller kan man ta ett lite större yxhugg, liksom ett grepp i det här? De skulle kanske kunna återköpa dubbelt eller trippelt så mycket som det här mandatet. Så att det är möjligen, om man ska ge dem en liten känga, att jag tycker de är lite för försiktiga i återköpet möjligen. Och ny Fosa, tror du kurserna kan bli fina? Även Balder tänker jag att vi kan prata en del om. För, dels i kapitalallokering, dels i att växa. Hur ser ni på Balder i dagsläget? Jag tycker Balder har också en väldigt intressant situation. Dels har man ju det stora Norion-innehavet som jag tror många är med på. Det snackar man om att högst sannolikt kommer det delas ut nu här framåt sommaren. Det finns en hel del investerare som har stört sig på det här. Varför ska det finnas ett kreditbankbolag liksom inne i en fastighetskoncern? Många har stört sig på det. Jag tror att multipeln på hela bolaget har dragits ner av det, även om Nischbank värderas ju till ganska låg multipel. Så jag tror att synen på det här bolaget kommer se faktiskt bättre ut efter spinoffen. Liksom. Man ger ut dem. Möjligen kanske också marknaden är lite onödigt rädd att det kommer bli någon form av fire sale, att fonder inte kan äga det här. Men lek med tanken att man har 5% i Balder i en portfölj. Kanske får 0,5%, om knappt det, i Norion-aktier. De flesta fondbestämmelser tillåter att man kan ha ett antal procent eller upp mot 10% i saker som inte är superstrategiska. Så att jag tror att det kommer bli mycket mjukare. Så skulle den kursen rasa så tror jag att det är väldigt många som kan vara helt okej att äga sina Norion-aktier i både 1 och 2, kanske till och med 3 års sikt, om det skulle vara. Sen har ju Norion samtidigt ett återköpsprogram som både verkar innan och som sagt också kommer ha det senare. Så att jag tror det kommer finnas ett hem till de här Norion-aktierna. Men hur tänker... Riksbanken har ju ändå varit hett på senare tid jämfört med innan, och så, när den här diskussionen liksom rasade som mest. Men hur tänker du som förvaltare i att liksom behålla Norion? Jag har inte tänkt skänka bort de där aktierna. Nej. Det är väl så. Sen klart att det är inte ett strategiskt. Det är inte det som inriktningen är. Att har man en fastighetsfond så är det ju fastighetsexponering som man ska ha. Men om det är någon liten procent, jag tycker det är viktigt att tänka på andelsägarnas bästa och liksom försöka få på ett rimligt pris på det. Om det tar 1 vecka eller 1 år, eller där har jag egentligen ingen stark vy. Men jag tror jag tror inte att det kommer bli det här superöverhänget. Så jag tror att kanske aktien handlas lite billigare än vad den kanske borde göra, givet att den här händelsen kommer. Men jag tycker att det visar väldigt starkt på deras kapitalallokering. De har också sålt ner sig lite olika JV:n där de har ägt saker tillsammans med andra. Sen som med Vectura var det väl igår. Så får de också in kapital som de kan börja allokera igen. Så jag tycker att de visar mycket mer dynamik i sin kapitalallokering och försöker få fram värden och göra det som är bäst för alla aktieägare. Nu kanske kanske lite mer historiskt, och då, även Balder, precis som Atrium eller Valla, alltså lite imperiebyggande är det ju lite grann i många av de här traditionella fastighetskoncernerna, även huvudstaden, så att man ska liksom bygga en dynasti. Men jag tycker att kapitalallokeringsfrågan har fått en mycket bättre plats hos fastighetsbolagen. Att de förstår verkligen att det här är superviktigt och agerar på det. Men kanske bara lite skönt att lägga den här utdelningen av Norion bakom sig. Absolut. För aktien och för, så man liksom... Ja, och Erik Selin, när jag intervjuade honom i samband med rapporten, pratade också om att det kommer bli lättare att hitta vd-kandidater på sikt då, för att ta in folk som inte behöver kunna både fastighet och bank. Ja, men och hur viktig liksom är Erik Selin för caset Balder? Alltså jag tror ju att han kommer ha svårt att hålla fingrarna väck lite grann. Alltså jag tror han kommer vara högst aktiv från styrelsen, vara ett bra bollplank. Han känner ju också många i organisationen. Så jag tror att även om kanske inte han, får man se hur mycket han kommer in och pillar alla beslut. Men samtidigt är det också många personer där som har jobbat tillsammans med honom i kanske 10-30 år. Då vet man lite grann hur man tänker och resonerar. Det är ju som att tänka med familjen. Man vet ungefär
hur de tänker på hemmaplan. Så att jag tror inte att man ska liksom förvänta sig jättestora bitar där. Sen möjligen när han kanske zoomar ut lite så kanske han tycker att nej, men det viktigaste är inte att Balder ska bli så stort som möjligt. För att finansieringssynergi och storleken den har man redan. Så nu kanske det handlar mest om att liksom optimera där man står. Så att det skulle inte förvåna mig om Balder är lika stort om 3-4 år, men man kanske har delat ut en viss del av bolaget. Nu skickar man ut Norion. Man kanske Entra kanske? Vad tror du om det? Det är jättesvårt att veta. Jag tror inte att det finns någon som är sugen på att skänka bort det. Liksom. Nej. Det mest troliga scenariot som jag har väl skissat på, det är nog att man äger det 50-50 med Castellum. Att de tillsammans bestämmer sig för att lägga ett bud på med någon viss premie men fortfarande rabatt till substansen. Kan det komma något läge, men det där kan ju ta 3 år, liksom 5 år. Så jag lägger inte jättemycket tid och jag ligger absolut inte sömnlös över det. Utan jag tycker att det är en stabil liksom, aspekt av både Castellum och Balder som tickar på. Jag tycker inte man behöver tänka för mycket på Entra. Nej, men det är kul med Entra just eftersom att där var det ju en budstrid hos de svenska fastighetsherrarna för ett par år sedan. Vi kan ju inte ha ett helt fastighetsprogram utan att prata om räntan, tänker jag. Nej, äntligen ska vi kolla på swap-räntan här som vi får en bild på alldeles strax, tror jag. Och ja, men lite, Gustav, vad känner du inför den här grafen och var tänker du att man ska placera sina pengar nu när det kommer till fastighetssektorn? Nej, men alltså, egentligen den här grafen, bara så att man hänger med på det här är egentligen kostnaden för att låsa räntan på 5 år. Så istället för att man som sitt bostadslån har man rörlig 3 månaders ränta, de allra flesta, och så ligger det och tickar. Då är det här liksom kostnaden över tid att faktiskt låsa räntan. Sen utöver den här, just nu är 5-årsswapräntan ungefär 2,3%. Utöver det så betalar man kreditmarginal antingen till obligationsmarknaden eller till banken. Så totalkostnad, och det är 1,5%, det kan vara 1%, det kan vara 2% på lite på vilken typ av fastigheter. Men för sektorn som snitt så kostar det ungefär 4% nu att låsa sin ränta i 5 år. Kan man då köpa hus som avkastar mellan 5 eller upp till mot 7% beroende på segment, då är det ju en ganska värdeskapande affär. Och utöver det så får man ju inflationstillväxten också på intäkterna och de vinsterna man har. Så att jag tycker att marknaden det har ju gått lite tvärt emot. Att fastighetssektorn har gått ner medan långräntorna har gått ner. Det brukar vara tvärtom. Långräntor ner, mer attraktivt med räntesidan och då borde fastighetsaktier gå upp. Men då tror jag att det är de här rackarns flödena som är just nu som ligger. Men jag tycker att man ska inte bara tjura läpp över att det är de här jättejobbiga flödena, utan det innebär ju faktiskt att det är tvingade säljare. Det är lite fire sale. Det är också en möjlighet. Kan man plocka upp en hel av de här bolagen eller hitta sina russin i den här sektorn, äga dem i kanske 3 år, då tror jag man har en jättefin avkastningsprofil med väldigt låg risk. Det är ingen tull och ro på det här. Ingen AI direkt heller, i alla fall inte i Sverige. Och var finns russinen, Gustav? Jag tror att det blir lite tråkigt att säga, men det är egentligen det som de flesta gillar. Det är de här högavkastande industrihusen. Hus som jag inte skulle vilja äga ett hus av, för det är ganska jobbigt om du har en hyresgäst, de går i konkurs. Katastrof. Men äger man 100 hus eller 500 hus, då kan man acceptera att några av de här, allting kommer inte gå dåligt samtidigt, utan många av de här bolagen går ganska bra. Man kan ha något litet problem, det kan stå tomt i 2 år, hyr man ut det igen, jobbar på igen. Det segmentet tror jag kommer funka mycket bättre än om man jämför det med till exempel kontorssegmentet som alla hackar på. För där måste man faktiskt bygga om. Det är ingen som vill flytta in i ett hus om det ser ut som hej, kom och hjälp mig. Och är helt inaktuellt. Dessutom har du 10 stycken olika ställen att välja på. Då kommer du flytta in till den hyresvärden som faktiskt lägger pengar på att få det här lilla extra, fixa till alla kök och få det lite trevligt. Så att i takt med att vakanserna går upp och marknadshyran egentligen ligger i nivå eller till och med under det som ligger på plats, då ska du investera pengar bara för att behålla en produkt. Jag tycker det är en diametral skillnad som det var innan covid. Då hade man bolag som Fabege. De hade ju en jättebra affärsidé för att marknadshyran var ju 20-30% högre hela tiden. Så att det befintliga beståndet jagade ju någonting. Så då kunde du investera 20 miljoner, du bygger om ett stort hus, får upp hyran, värdena ökar, allt är fun and games.
Med vilka bolag, om vi ska göra lite klassisk stockpicking här? Ja, exakt. Lite av... Nej, men jag tycker att Sagax har varit jättedyrt. Nu tycker jag faktiskt inte att det är dyrt. Jag tycker att de har disciplin. Folk är rädda för tillväxten, lite grann för vakansen, lite grann för valutan. Och få lite på räntan. Jag tycker egentligen de här Sagax Mini också, man kan kalla dem så. Det är ju liksom MP3, MS Hus, Logistea, SLP. Det finns ju ganska många som verkar inom samma segment och egentligen samma strategi. Men sen så är det också lite, jag tycker man ska inte bara köpa någonting och sitta på dem heller i 2 år, utan jag tycker marknaden ger ganska mycket möjligheter som jag sitter där och nördar mig dagarna långa. Så helt plötsligt så har 2 ganska snarlika bolag, så är det ett som har gått upp 10% på en månad och något annat som har gått ner 5%. Ja, men då kan man ju omallokera lite så man har 3% i något och 1% i det andra och jobba runt det. Så jag tror att man ska springa i det spacet. Men om vi nu då får en sån här liksom att pengarna liksom byter riktning och liksom fastighetsbranschen då med ganska rimliga argument kan man tycka blir hetare igen. Kan det inte vara så att det som har varit mest pressat också är liksom det som är mest svung i vändningen? Ja, lite badbollseffekt. Ja, Men det kan det nog bli. Sen är det bara frågan vad som händer samtidigt. Så klart, bostäder till exempel är ju väldigt pressat, men de är också väldigt lågavkastande och kräver kanske lite mer investeringar än vad som brukar synas. Alla fastighetsbolag fuskar lite grann, får man nog säga. Man tar lite investeringar som man borde ta hela tiden och så lägger man in det i ett projekt. Och så tycker man att nej, men det här är en engångskostnad, det här är värdeskapande. Och det gäller ju också för bostäder. Liksom. Man gör sin rotrenovering liksom var 20:e år, och är du i en lite svagare ort, då kanske inte finns en betalningsvilja för att höja hyran. Är du storstad så bostadsbrist, crazy, men det är klart du får igenom hyreshöjningarna. Men i en svag ort, det finns ju många bostadsbestånd som har vakanser. Då är det klart att då hamnar man där igen. Har du 10 stycken olika bostäder att välja på, en hyresvärd vill faktiskt hyra ut. Det är klart att du hyr lite billigare om du kan, än den som helt plötsligt vill höja din hyra med 30 eller till exempel 40%. Så att jag tror att man överskattar lite grann i vissa bestånds möjligheten att ta betalt i vissa av de här mindre orterna. Men det är det som jag tycker är kul med fastigheter. Det är en lokal business. Jag kan älska... Där gäller det att välja rätt, kan man säga. Exakt. Stockpicking, och det får man säga att vi gjorde idag också. Vi valde er. Vi har dragit över rejält på tiden, men det har varit otroligt intressant att få höra era tankar om den här sektorn och att få plocka russinen ur kakan. Eller jag ville dra på något byggrelaterat skämt, men det hoppar vi över. Stort tack för idag. Tack också till er som tittat. Lite konsumentspaning kan det ju bli här under dagen. Walmart rapporterar, och det gör även Klarna. Mycket spännande. Följ mer om det och allt annat som händer på marknaden på efn.se eller i appen. Vi är tillbaka imorgon bitti igen 8:55. Tack. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.